Spaß, ne?
Gåan dag och välkommen till Fimlagafaknajen 2023. Evne i år det frukt, så feløyne de har möjlighet att nøyda evne påtrykk fra 2021 ta faknaren annars til en verre vær avluster av tog som slett ikke eksisterer langer, korona. Så ukkarna det som vera man sera spent nu det äntligen kommer att framföra. Till lodakande felöjne hesever och Haunar Fimlagafella, Klaksvågar Fimlagafella, Fimlagafella i Stök, Fimlagafella i Flå och Fimlagafella i Ljose. Och åren vid för att börja så det något ting jag vill lycka minna till kon och mittlen anna om vinnerlig att slötta telefonerna. Og ikke teka noen mynter, tog jeg ta årekvar, bæge de som framfører, men øsne tikkun avskårer. Og her øsne ordene, hvis du ikke får sløkt det, så går det en under ermene lakkost. Og så det, vi tar vi nek kreative folk at gjøre, som finner på alt mulig spennende. Så utan att det är allt för nek, så råkner vi det för att bruka trapporna. Anser bara väl efter att det är fruktfyra, bara menar vi här så att det får möjlighet att komma till trapporna. Och så ta sörsta, det inte så öliga lunche. Så vinnarliga röjn jag halta det kunde röja stål någon. Hvis du vill ordentligt pissa så röjn jag halta det kunde ta lötna som vi. Fyrst av paddelen i det Haunar Fimlagafella. Øyna for åren verur Dia de los Muertos, etla Davor Toradeio, hatjarhilden i Mexico og Latinamerika. Utbyggvaner i sonnon varslohøyre, gerande stavren gjers lidrykker og luftsjottande gleden skjønnligere enn nekrandøy. Gammanøy evne deien, to områdande att visa kärlöka och viring för det tajmon som antaost framanondan. Och i början varslodamor. Lidrøyk, anlidsmaling, örvise bonar, tonlöjkor och danser. Men kvärt nu om ånken minnes te. Har du nærkant drømt om dagen til deg, ja? Nei, har du? Ja, vi har not drømt i det. Men vi drømmer om her familien klar å pynta myndene av goppa. Ha, hva den så? Ja, det var så godt. Vi trykker at det deg som ikke ble pynta, ja. Det slipper ikke vi, og de store varslene av tjokken som livande. Slapp opp til så vi varslene og drømmer nå. Tid, kom vi med. Så ska vi visa att det kommer alla drömmen.
Så til sist hjelpte jeg guppa vi i verslene. Å, det var godt. Da det var terra, det jo verer, at vi må ikke glemme nekran. Havnar Fimlegafella. Gjev dem en hånd.
Som jag lägger ut vill jag säga så är även jag är frukt. Men utan att jag tog allt och nekv så är ganska nökra där någon flöjre ganska öll har brukt detta ävne Patrik var lika väl och jag är. Ötten för det okända eller det som vi halta vill och an nämna vi ofta för Patrik. Vi flöjre år har Patrik fyllt nekv och i gerande stenon tjak föringon. Patrik hever spalta en stora løyklod i dagliga yrkjenon, ta tala ner om at nå seia halt, brittleip, gjeraferer og oppelling av bøtnon. At nå vi er reia deg vi veron som hultefolk, vattron og nidjenon. Og enn i dag honker Patrik vi og i gerande stenon. Og en øyer at nå ikke at kjeipa seg en bil og en frutja der, man bänkar på under bordet, tar en jävlig uttala vid sökt för jag får för tog övota. Spuyta, ta en svarstkättaren river om vägen. Tjej nucho 13. Jag bänkar uttalnar. Anna förstår, fakna vid filmlöjden vid en rimmar tilltäcke. Här felöjn ur ötlån land någon här var möjliga att visa sina dikter i köknen filmlöjden. Ohäft av en fastare rekliger. Kvörst filmlega fälla för i mestale 15 minuter av paddlen. Här högsta låttakartal är 100 uikare. Och det är så filmlegaren som ska vara välfragingen men samstundes roma uikaron och ötlån stöj. Det som sätter paddlementen är kvose felöjne sammantvinna alla rörslenar vid tonlöjnen, uppställningen och ljuse. Det är inte enans kropperen som leipor och bultar ut, men andligt och håla skall ösna fylja vi. Så ett sintur av sjönlögje verer ösna nu till tolkning torra av Patrik. Och så är det här, om nästa fälla är klart att komma paddlen. Ja. Tack så väl och emot klacksugar filmlega fälla. Fyrir lengare tøy sujane og i fotnare tøy og i gamla Grekalanda, var en gilt tøy vi staurum, måttmiglum godum og sirsvandun hetjum. Sterskast og mektigast av öllum hesum var Herkules, sonur mektiga Zeus. Men fædre tega og i røynd og veru som ger øyn til enn samla hetjum. Jo ter tega som søva okkara snørsjum. Søvan handan gritsku godalærna allsamt møyr og møyr vil lede opp til mystiskar verur og hendingar. You go, girl. Back when the world was new, the planet Earth was down on its luck, and everywhere gigantic brutes called titans ran amok. It was a nasty place. There was a mess wherever you stepped, where chaos reigned and earthquakes and volcanoes never slept. Ooh, say it, girlfriend. And then along came Zeus. He hurled his thunderbolt. He said, Lock those suckers in a vault. their tries on his own stopped chaos in its tracks. And that took cosmic time to time and to just relax. And that's the world's first dig. Yeah, baby. There's one god you don't want to get steamed up. It's Hades, because he had an evil plan. He ran the
the world, but thought the dead were dull and cool. He was as mean as he was ruthless, and that's the gospel truth. He had a plan to shake things up, and that's the gospel truth. Often dreamed of a far-off place where a great warm welcome will be waiting for me, where the crowds will cheer when they see my face, and the voice keeps saying, this is where I'm meant to be. I will find my way, I can go the distance, I'll be there someday. If I can be strong, I know every mile will be worth my while. I would go most anywhere to feel like I belong. So you wanna be a hero, kid? Well, whoop-de-doo. I have been around the block before with blockheads just like you. Each and every one a disappointment, pain, ache, for which there ain't no ointment. So much for excuses, dumb a kid as Zeus is, asking me to jump into the fray. My answer is 2 words. Okay! Oh, you win. You're my one last hope, so you'll have to do. What a pro
If there's a prize for rotten judgment, I guess I've already won that. No man is worth the aggravation. That's ancient history, been there, done that. Who you think you're kidding? He's the earth and heaven to you. Try to keep it hidden. Honey, we can see right through you. Girl, you can't conceive it. We know how you're feeling, who you're thinking of. Oh, no chance, no way, I won't say you don't know. You swoon, you sigh, why deny it? It's still cliche, I won't say I'm in love. From the mountain tops, a star is born. It's a time for pulling out the stops. A star is born. Honey, hit it from behind and through. Like you can shine it through. Sing the song. I know you're one. A star is born. He's a hero who can please the crowd. A star is born. I want everybody shout out loud. A star is born. Just remember in the darkest hour. Within your heart somehow. Make it true. Even true. Sometimes the sun when you're alone. Just keep your eyes. Every night a star is bright. Inside a star is burning bright. A star is Klacksugar Filmläggarfälla. Ge dem en hand. Och det är deiligt att höra att det klappar vi. Det ger en särskild orsko till de som framför att ha i avskårande rösten klappa och fylla vi i rytmene. Ordla gott. Det är avkända för att facknaren första årene væran av kvarjon året. Men så är 1996 så var han ver Anna kvarstår. Facknaren växer allsamt, bäger vi flera fellow och så
hakkar støye øysne. Feløyne heva utroliga eldsaler og ung folk vid stauron orreie visser og i det. Til øysne gå hjelpa høynta fra døymon serkøno, og i tjøknon alle vikene har kvørst fela vært her og vant, samstundet som de har sett paddljøse. Og det har vært en frakt av seg hos okkara ljøsmøver, William S. Johansen. Gjør en hånd. Ja, hos han og ljøsfølgene fra hver fele har ganta ljøs og hole fram. Og så får vi døsne hjelp ur erva. Fela i førster fjalla bjergare, tar av verje kvørst kvöld, tar heisa hese djørv og ukkarnar opp i loftet, og låra deg nyretter. Tar av verje vi oss nu i mångar. Jeg halte jeg som sier å ta hjemme en hånd. Så halte jeg for å bjøve noen gjester om man her av paddelen, sikka av stonken. Så ikke ordentlig, men kan du komme om man her? Hon er det. Så jeg tror kommer fra våre filmlager fella. Hvordan trivest filmlageren til at ikke nå var noen? Filmlageren til at nå var noen trivest ordentlig vel. Og vi begynte i 2021. Vi var nekra mammer som følte at vi manglet å ha filmlag her vestre. Så vi tok oss sammen for å lukke som jeg vet. Lukke som jeg vet hva da hun var. Og jeg vet at filmlager har vært i åkst år, men det er ikke noe fast. Så om min bøtten har vært ta, og så jeg ser at hun er stor. Så vi tok oss sammen, og i september så prøvde vi det her var liv. Og da møtte jeg en holdtrusbøtten og første 3 flasje oppe. Og for eldre bøtten var den 4. for eldre bøtten, så vi så at hun var stor. Så tar skipet av dere og stående og fjellet jo i 16. november i 1. Var det sånn stor oppbakningen og AHN som gjør det at det også av at vi nøyes simpelthen at stående fjellet? Ja, absolutt. Og jeg står man her på et kjølver som man gjerne vil skulle gjenge til filmleg, så ja, så gjør man like fyrt. Og hva aldersbølg er det at de tar flest uker av? Ja, vi tar flest uker 5-6, vi tar jenter og dronjer sammen, og foreldre og bøtene er ordentlig nekve. Og jeg husker akkurat som at som man säger långre där liksom nu börjar vi i 21 kanske liksom att aldrig för att breja så långt upp ett rejält täliga veckor ja. Kvar vänja dit? Vi vänja i skolan i Giljanese, filmlagerhöllen här och ordla goar omstöver och men här är en utrattarhöll så vi hoppas kunna släppa in här är här är det liksom först utgör bommar och tå och rinkar och ja det hoppas vi på att vi kommer få också. Det krävs kanske syndra utgör för att kunna ha ta rött omstövningar. Ja, det gör det ja. Vi brukar ta som här på inte så ja. Kvärt kan man säga kvar instyr och mål här var det så fyra fälla i tekon. Ja, vi hoppas att ligga som männast och ökast i talet och ja. Och vi så jag filmar kommer efter och att några och där vill jag vet framvis. Hoppas det tror jag. För vi då så jag det kan till filmlaga fakna en nästa för om 2 år. Det du ska säga men man vet inte det. Hoppas det. Ena för ganska. Stora tack för det. Sicka av stånken. Så fär vi till det nästa framförslena. Hanna och i filmläggarfället Stök. Och om tar framförslo ser jag till i Stök så lös. Norrlöse eller Aurora Borealis hever jag någon alla tojer hotige folk kring atlan heimen.
Og I norrøne godalærene høyrer vi om brunna bivrøst som binder utgær her hjertner og olvarbykva sammen vi menneskehøymen myker. Som vi sier bivrøst være ælaboan med en ånder sier at det være norrløse. Vi fylkja ganta kjente og gentene Sonja som hever et særligt samband vi norrløse. Som småkjenta hever Sonja ekløyt mammesøyna, som så sere hotigen av norrløsen. Etter at mamman kvarvor, sier luttla Sonja sorgarbunden etter. Da hun gjerst eldre og sjálv for å granska norrløse, gjerst hun vis ui at mamman tidsen til utgars. Og I løydanen I etter mammene viser norrløse Sonja en brygv, som veveren til Gandahøymen utgær. Fylkje Sonja og Sera vanda med kloferene. Her hun må vinna av trimon foringon av venon, stora vattnenon, vittlene borgene, og at enda orrostene middelen da ønta og da gaua. Gjer så vel, filmlega felaie størk. Det myst, og alt stilt. Knapplega blokter et ljós av himmelkvolvene. Hinn myste himmelen vil omskapa over til en stora framsunning av nokturunnar måtte. Louise ganda kjent og gjørligt av skikvadleviks, samstundet som en flow av imenskum gorslund dansar av himmelen og stidlund samleie. Såleis norrløse. Norrløse har gjøkken alla tøyer bertidje folk kring køymen. Og I norren og godalærerne høyrer vi om brunna bivrøst, som sykst vera norrløse. Brygven binder utgær, her hjertner og olvar byggva, saman vi menneskehøymen myker. Ganda kjenta gentan Sonja hever et særligt samband vi norrløse. Og en av nottena kvørve mamma hennara, og Sonja vis ui at hun tidsen til utgars. Fylgje Sonja og Sera vanda med gloferien I løytan etter mammene. Fyrir at etnast henne av vinna og ødlom forringten av venon, og å finna mammene.
egnar Sonju att finna mammorna och vinna av de trimon fåringen av vännen. Stora vattnen, vittlene borgene och att ända orrostene mellan det önta och det goa. Ferast framhaldande av himmelkolven och är rönt sotakande och ganda känt en dagen i det. Ja, Fimlaga fälla i stök. Och så får jag attra bjöd en gäste här om man har paddlen till ett litet prat. Dorita Reinerst det hesefer som fysioterapeuter. Gör så väl. Vi är en hjälpare. Välkomna. Kvön du fysioterapeut, kvön kan få bötten av att orka filmlök, bäge kroppsliga kan man säga och mentalt. Det är otroligt gott att orka allan utrått, men särskilt filmlöker ser goda till att hvis man huxar om att öll har såna grundrörsler, att man ska kunna lacka, renna, hoppa, bulta ut, det är något som öll helst skulle då. Man behöver inte vara bäst till det. Man ska bara då det. Ta du så hever alla dessa grundrörsnar så har du mer orske och iveskott till att lära något nytt. Det är ganska skolan någon. Men du har väl 4 och klarar väl att renna och spela och frukost någon så du bruks några orske. Ta. Så några orske kunna lära. Jag vet inte. Sätta ett, komma, rockna. Och eisen att förhålla det till henne i klassen någon. Hinne badnagernon, vuxton. Och det här man lär vi akkurat filmleitje till att det är en vänjare som säger vad du ska göra. Du ska hitta efter vad han gör och så ska du röjna kopiera det. Så det är sammanspel mellan hött och kropp som gör till att du är väl 4 bäg motoriskt, fysiskt alltså, och mentalt. Hur så vi tar vid kärast äldre? Då är det stadigt gott. Man ska vänja helst och man ska välja allan kroppen så att han inte viknar från ägg. Och det är styrkan. Vi ska helst ha smitt i ett nabbus på oss. Inte splitspagat, inte här vid det, men vi ska kunna köra sockar och vi ska kunna lära oss vi ska kunna klara att kanske greja oss och föna oss. Så det är gott att själv man kanske är i forsen man klarar att hoppa sin där till det är gott för oss. Så det är gott att bli att orka. Så när man blir sin äldre och snacka tog ska man så bruka på det? Ordet tror jag kvant det. Att göra sinter. Så hvis man till ska resa sig upp. Så istället för att resa sig upp en affär kan man göra 5 förlöga. Så är det väl inte. Och så hvis man har trappor hemma så kan man lucka 2 för trapporna istället för bara en affär. Så man kan flatta det in i det. Det är just att skall för ut att orka. Men att sinter. Det ska man kunna. Jag vet det kanske fler som har sittande arbete. Kvart ska man göra ta? Resa sig. Ta är det ordentligt gott att hvis man jag vet att flera arbetsplatser gör det långt och här var kanske haft några stäcker inne här i öll kunde komma och orka sin det. Det behövs inte som man ska få svartan upp, men när rotla axlarna eller kanske få en fysioterapeut in till dömes eller en terapeut ska vara in. Jag vill såna några som man kan göra. Och det kan ta ett kvarter kanske. Så kan man släppa av i huvudpojner, man kan släppa av i pojner och tennisalbor och allt möjligt fest som annars får hvis man bara sitter. Så en sån liten stäck mitt med man arbetar i en 20 minuter också rätt? Ja, det är ordentligt gott. Kvarjer vötter är det som man särskilt kanske ska huxa om att styrka
och halta smittligare. Det är så att säga alla, men säg att här benen så är snart att balansen inte fer eisne. Och chatten är öliga viktig, alltså korsett, vödaner som man häver eisne ordla gåer. Och smittar jag ett här mer ganska bäklare för jag kunna nå ett jag går socka eller skäckvar. Och jag ska kunna köra benen på cross och ryggen att kunna snära sig av och att jag och framöver. Det är ordla gott i alla fall. Jag har själv angående rösten i att hattnar. Är det något vän för mig? Alltså här manglar så lite i att vi så gör så där kvänta så ska det nog komma här. Helt då? Vi är ansvarliga. Nästa film jag vakna. Så är det. Så det första du gör, lika vis att långt som man gör. Det är en avtala, kom skriva ner. Och först, tusen tack för att prata till vår. Du är Reinerst, fysioterapeut. Här kommer vi sin till Lars till byen. Vi får nu att göra klart till nästa framförselna. Det är vi filmlägga fällan någon flå. Vi är ett Lucio med landa. Gör så väl. Og I Luttlo, Honaleo og Tryggobygdene, og I kallast Fuglafjörur, genga kvinner og prata og torska fiska fiskastitjene. Bøtten spela og ukka imsan uidrott, bråda stundum kvinnerna av og reyna hjelpa til medan menn egna og reka seg. Dagligdauren I hese bygd fyrst I 20. øld mestur av frisæle og nøgtseme. Tau kjemur en dævur, tøy hentan frisalan verur bjóa av. Sjukan herjar og rekar familjenar møynt. Sorgin tingi bygdina, men I hese sorg verur sagt fra varma kjelto. Kjeltan og hefur lekjande mei. Men rekva til kjeltina vi vevn lekjedom og heva og henti enn fløsko og tar fytla vi lekjande vattne og teka visser at du bygdina. Stora megin og vattnen ur varma kjelto lekjur fölkje og vevn og frisela finna seg attur til bygdina.
Natten mellom 3. og 4. juli lekjande megin I vattenum sterskast. Og just hesa natt hava fullfringar saunast kjelduna, dansa og funnet saman, og kynt seg bål og I århundra og hatier hildi tavevn og I varma kjeldan djev.
Filmlegarfelaget Flå. Det en filmlega fagnavur, men det også en kapping. Til å døme kappingene så har vi først fela sin omboende dømere, så gjerne dømere valgte fra imiskon listagrøynon som tonløyk, sjånløyk og framløslo list. Det kan komme fire at sport og dømerne halda seg atter at lovtekka, tog det ikke halda seg av skil for filmløyke. Men reglegjeren og dømingarhotteren gjørtur vi tog for eia at det holdaropplevingen som skal metast og tolkast, ikke øynans filmløygeren. Ta det sagt, så det ikke alltid lagt at døma, tog det imisk hva til ødel hefta okkon vi. Tvei kunne sita li om li og heva kvørsina intis framførslo, og det just det som det gåva vi padlist. Det ringt att vurdera, men det fantastiskt att uppleva. Vi tar i det var ju varslo vid de los muertos, vidja och lumpen, funnet lekande vatten och se norrlöse. Nu får vi ta keia upp i himmelen vid filmlegarfelanon ljose. Stjøtno spetje Patrik som gonger flere 1000 år etter i tøyene. Grunntakken at det avgjørende for menning, framtøy og personlige egenløyger, hvordan stjøtner og planeter standa av himmelen ta til over båren og i heim. Hetta kallar vi stjøtnotekken. Og jeg får nå å nevne at hei, kanskje de kjenner det ikke atter i omkring tøymon egenløygnon som de hever. Vekkreren, han fyrsta stjøtnetekne og gonger 8. Han dynamisk og setter i gang og skjøter at det avkjører. Tarveren støvefastor, prinsippfastor og råligere. Tvøyborene løvligere, pratingasamer og sosialer. Tar av voisen skiftende personlighet. Kroppen vibretjen, og hoksan om kvært og i ånderhalta. Han dog vel at stola vinonsønnen. Leivan kreativ, dramatisk, hever kjølsalig og sterskan vilja. Hon kan øysne være så snarsent. Morgen systematisk og vil ha skiløy. Hon går opp i småloder og dora få hurlevesa og i rett le. Vektene de har list, luksus og vekerløyga. Hon espen og omsorganarfotl. Spordrekken sterskor, gatefører og løndarfotler. Og han kan øysne være ildsenter. Boamæveren ærligere og honom damer ikke rutiner. Han elskar fralse og trøyvest i nåttørene. Støyngøyden midvois, skilvois og versklig. Og så hever hun øysne gåa sjølvdisciplin. Vattenbæren skapande. Du vil vel å finne på og hever stora utstråling. Og fiskane. Tar kjenslelige og har godt hovflå. Tar drøymande. Varner og trivast vel ensamhandlig. Her kommer filmlegarfellet i Ljose. Gjør så vel. Stjärnspetje Patrik som gonger flere tusenar atter i tøyene. Og hon sier at stjärnorna og planeterna av himmelen avgjør tuna menning, tuna framtøy og tuna personlige egenlegger. Somme rolig og følen, og andre roaryk og dynamisk. Så leis vi ødel imisk.
instigata, stockvar instigator, råta, storki, min, storki, costa, bravo, applaudi, rai, no, caccia, morti, nato, alla, lascia.
Filmlega fela Ljose. Och detta var då den största framförslan i det, eller kvöld, till hur ser mycket ute. De som har framförst för Jokon, det är Hauna Filmlagafella, Klaxsugar Filmlagafella, Filmlagafella i Stök, Filmlagafella i Flå och nu Ljose. Och nu verður en stekkor av 15 minutter, og så igjen verður vinnaren autogåer. Til dere er velkommen at stretcha deg om bøynene, men det er også velkommen at være sittande og njóta filmen som er fra Fakneinon i 2020.
tror ikke det er voksne her. Så har det andre folk som tror det. Hei! Det er flott, hei! Ja, men jeg hadde ikke lagt det. Hvis vi ser det, nei, da har han ikke med og det eier at jeg sitter her.
Huxa ju bara lugna och så vi 15 minuter. Det var några otroliga länge 15 minuter. Det var 5 minuter att rätt. Bara så du vet det. Det är otroligt ringt att det är mitten uppenbart. 5 minuter att rätt och short. Så vidare vet hur vi närmar. Så läges 15 minuter jinko sent men 5 minuter jinko kött. Nu då domarna av Åman. Halte och kvar det lycka horna åter. Det så är snär att ett ombud för domarna. Det är Rumänien 12 i tale som har suttit nu och funnit det och kvar ska vara vinnaren av Filmlaga Faknanen och år 2023. Jag halte att vi färra att bjöda dem av paddlen. Så inte så alltid ut där. Hur ser Egon? De kommer. Jag klappar ganska bra. Kör så väl, kom bara av paddlen. Domarna. Så är det där kvar talspersoner. Finner kåpa. Mikrofonen tog in så väl. Tack för det. Orsaka att tog så länge tog. Som du såg så är vi representerar i rättliga brett. Är på för filmlägen, är på för ta kreativa klasserna, men tyvärr är inte matematiker vi och här och tog det så länge tog. Vi måste tälja en touchfairer Arne Finkta rätt. Det var ett där ser jag tog måste vi tälja det touchfairer Arne vi kom till att vinna. Det var ser jag. Jag hade ett oss för och öll där jag säger att vi dirigerar fejen om och det är en stor ära att vi stoppar att vara domare till detta fralycka tilltag. Tar jag vakna i morgon så vantar jag inte att det får stand här som huvuddomare till Filmlaga Fakna. Det är först för jag har sett Filmlag med Löve, men det är nävan sist för. Men vi har så skriva det mesta får till att tälja om att men det sista halva minuten brukte vi på att skriva ner det som vi faktiskt är det rättliga samt om ölsommel om vinnaren. Det som inte vinner det får några positiva år att han har sändande. Så det skulle inte föra för skönt. Vinnaren visste spelglädje. Vinnaren var kreativ från första bruksle. Vinnaren har gott hovflå. Vinnaren var humoristisk. Vinnaren har en goda bredd. Vinnaren var originaler.
avbjørende, og i en inflasjonstøy, her pengene ikke røkker sammen, einfalter skåren av bein, passende vel til tøyene vi gjør. Og han var ikke minst rørende. Og at enda, hvor ble vi jo ikke rørt til, som krabben noen, da det kom til stitches. Så vinneren Jose. I can't stop it. I can't stop the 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 I can't stop break it down. Got this feeling in my body. Can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Can't stop it. I can't stop the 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 I can't stop break it down. Jeg må lykke på. Tusen takk for det, og takk for det til alle disse røske ukkerne som har vært trenet, til de har møtt opp, og til de har vært så helt utrolig røsk. Vi har gjort omkring brøytinger, og til de har vært så deilige og positive og stortlige å være sammen med, at jeg får ordentlig sakne dere, men nå får vi alt om man at hun og hun sammen etter pizza og hugger hun, men tusen takk for det til alt hevende til det så utrolig røsk. Og det var så stort litt å sitte dere framføre, og Asgard var vi på det. Takk for det. I can't stop the I can't stop the I can't stop the Ja, vi har sånn så for vi den kjølgjøs noen hjertelig at lukke.
Og jeg får skunda mer vekkna filmlaga sambandet at takka Norrlandhusen for goda karmar og godt samstarv. Takk for alt feløyne, hjelperfolk og veitarer, og takk for at de kom i dag. Så just om 2 I can't stop the I can't stop the